Hej på alla, det är som Macan Rock, ni är här på Rocknarm Cypik. Idag så blir det med Jailbreak här och idag så ska vi kolla in på Season 15. Jag vet inte om det är så jättemycket att kolla in. Som vi kan se så har jag redan gjort lite grejer, det kom för några dagar sedan. Och jag blir väl fel. Jag har inte köpt Season Pass, jag kommer göra det om ett tag. Men det blir nog bra med allt. Jag kommer att köpa Season Pass, vi kommer att se fler videos på det här förhoppningsvis. Åtminstone när jag blir level 10. Vi kan ju kolla på alla grejer som finns här. Så, man får de här hjulen och när man blir level 2. Så får man, det här ser ut att vara en... jag vet inte vad man läser på dem till. Är det något man har i hemmet? I guess. Sen så level 4 så får man en spoiler, det har jag fått. Level 5 så verkar det också vara en spoiler. Eller det ser ut som att det är något där fram. Level 6 då verkar det vara typ en soffa eller något som man kan ha i hemmet. Level 7 då verkar det vara något rims. Shit. Jaha, vänta, just det, jag är polis. Det är lugnt alltså. Nej! Jag dog. Hallå, I will be back for you. Du trodde du var så smart, va? Men... icke sa icke. Så, oj. Jaha, det jag fick. Jag tänkte väl. Okej, men om vi fortsätter kolla här så ser vi att här verkar det vara någon textur. Och det på level 8. På level 9 så verkar det vara en rim. Och level 10 då får man en bil. Och man verkar få någon tire om man är topp 2%. Vilket jag är. Och det är... Japan tema på den här season 15. Men jag kommer nog, om jag inte gör någonting, kommer jag nog inte att förbli topp 2. Det är ganska lätt att bli det. Eller bli level 4 menar jag. Det är lätt att bli level 4. Sen när man börjar komma upp på så här levelar som är över level 6 typ, då kan man måste göra en del. Även om det står att man i stunden är topp 2 så kommer man inte fortsätta vara det. Men vi ska väl se om vi hittar några kriminaler här. Vi kan åka och kolla på bilen faktiskt. Just det, de har tagit tillbaka. Season 15 då kommer så här, ja men uppdatering, där kommer bättre så här kuster och grejer. Min. Ledsen. Det kommer bättre kuster och grejer. Den här sjön är tillbaka. Alla hatade den för att man kunde köra upp ur den. Men det har de fixat nu, så verkar de också ha gjort så att man ser sämre i vattnet. Och så är det sten på botten. Men nu kan man köra upp ur vattenhål, ställen, mycket enklare. Och det är ju faktiskt lite fint att den där sjön är tillbaka. Den var ganska fin faktiskt. Gör vi nu så här så ser vi att här har vi oj, den verkar inte ha en motorhuv. Jag har faktiskt inte sett den förut. Vänta. Nej, det blev jättefel. Nej. Det är på man kör på höger sida, det är fel. Hallå. Nu ska jag vara på vänster. Är det för att köra den på vänster sida i Japan eller? Åh nej, det kommer vara jättejobbigt. Åh nej. Nej, men inte nice autoarrest. Vi kan ta och reporta honom på en gång. Jailbreak autoarrest. Okej, nice, reportad. Inte för att det är en riktig person eller något som har gjort det, utan det är en bot. Men ja, alltid bra att reporta dem så slipper man dem sen. Det här var en snubbe. I och för sig, det är inte så bra för mig att vara polis. Men den där är det här. Nu stack den efter att den hade tagit typ alla. Han är inte inne längre. Så nu kanske börjar komma folk igen. Och då kanske många vid vapenkoppen. Då kan vi få lite bounties. Hej på er, jag är ledsen. Men det är så här det måste bli. Jag måste vakta fängelse. Nej. Det gick inget bra. Kan jag få ta fram min taser? Men åh, sådär, tack. Bra, helikopter. Mm, nice, väldigt bra, väldigt viktigt. Mm. Så. Nej. Så ja. Nice, vi hämtar våra vapen igen.
Så. Varför har du låg gravitation för? Hold up, wait a minute. Vad är det här för något? M understreck. Vad är... vänta. Okej, okay, nice. Två hackers på typ 5 minuter, 10 minuter. Min. Tackar. Kan vi ta hans bil också så länge? Kolla min tuta. Lyssna på den. Vänta, om jag gör så här kanske blir lite lättare att höra. Så här. Nu blir helikopterljudet lite högre här, men det får ni ta. Och sen så... Hörde ni? Det är liksom såhär... Det fick jag förra season. Det var liksom season 2... Eller season 14, topp 2% fick en sån tuta. Och den har jag bytt till. Den låter såhär lite... Bara... Japan. Den kan man använda på folk som är lite dryga. Nu var inte han det nödvändigt. Imagine. Alltså jag känner mig lite såhär dirty för att jag håller på att arrestera folk som är kring här. 500 bounty, ja tack. Ska du till mina polisvänner? Oh, nej, ska du gå och hjälpa dina små tjuvaktiga, bokstavligen tjuvaktiga. Hallå, landa då. Jag sköter med en taser. Nej, eller sniper menar jag. Så. Nu ska vi se om vi... Kolla. Precis så. Ska vi ta den här också? Mm, precis. Och så kan vi ta och göra så. Kolla. Fint. Vi är superior. Fast jag vill ha min dock. Det var en snubbe här. Det är en snubbe där. Om jag bara skulle kunna få kanske så. Tack. Ska vi se om vi kan följa efter dem. Kolla. Kolla där. Ja, precis. Hur missar det där? Tack. Oh, nej. Är det någon här inne? Men if so, vart? Varför skulle de... Där är han ju! Vänta, kom igen någon. Någon måste starta det här. Jag tror att jag fick honom. Ah! Ah, gud, stackare. Han kommer kalla mig camper så mycket alltså. Aj! Han kanske kan hantera sina känslor till skillnad från vissa andra på den här plattformen. Okej, nu ska vi försöka sabotera för kriminella. Om vi kan få så och så. Vet, jag får ju pengar för att släppa ner dem i vattnet, för då kan inte kriminella ta dem. Jag får ju inte närheten lika mycket, jag får typ 10 gånger mindre som kriminella får. Men jag kan göra det på många fler lådor, det är det som är positivt. Varför fick jag inte pengar för den? Kan jag bara göra två lådor? Varför har de ändrat på det, för det är skitdåligt. Nej, vi får aborta. Jag ställer mig här på planet och väntar på att det ska fara. Ja. Så, han kommer inte hinna. Det är lugnt. Där, ni kommer inte heller hinna. Sniped! Okej, men hörni, jag tror att det var allt för den här videon. Så tack för att ni kollar, hoppas det var kul. Om ni har det så glöm bort att lägga in like på den här videon. Och prenumerera så att ni missar när jag lägger fler videos. Följ med mig inte göra. Och slå på en tidslockan så att ni har något kvånet till när jag lägger nya videos. Det är kul.
Och ni ser till att joina min Discord-server också. Det finns väldigt sköna människor och personer och såna där. Och jag, om ni någonsin är en inspelning där jag vill att ni ska vara med, så kommer jag meddela er på Discord. Så att ni får gärna joina den. Om ni är under 13, så se till att ni har era föräldrars tillåtelse. Och tack så mycket för 1000 prenumeranter. Det har varit en helt otrolig resa hit. Och ja, tack så mycket. Vi har ju haft en Q&A som finns på kanalen ute. Så gå gärna och kolla in den nu när den här videon slutar. Men då har jag bara en sak till att säga. Till nästa gång. Det är jag som Mackan. Och hej då. Woo! Ja. Här är jag. Hej då.